Jeg undersøgte lidt om den gamle ejer Helgesen. I januar for 20 år siden, der kvalte han 2 barn. Jag skulle vilja be er om en sak. Ni ska hjälpa mig och Hanne med en seans. Jag sover på mig. Jesson är väck. Släpp spökgrejen nu, snälla. Jag vill önska aldrig var taget med. Någon har lagt ett anonymt bud på anläggningen. Släpp mig för fan! Du vet hva mamma gjør, ikke sant? Hun får de vekk herfra. Hanne har haft en lillebror. Han drunknade. Hon käkar medicin. Det är søvnparalyse, så kan man hallucinere. Har du varit i en vårdrum? Hva faen skal jeg der gjøre? Det är ett antipsykotisk middel mod skizofreni. Jag vet vad som står på lappen. Dræb eller dø. Hallå? Nej. Alla går ut. Jag är nødt til at berolige med eller andet. Kom nu. Kom nu. Vi går. Men vad ska vi göra så länge? Jo, men någon behöver typ komma hit och fixa det här. Hon är ju helt... Alltså, hon är ju urflippad. Jo, men jag måste ju veta på ett ungefär... Kan du ondt? Nej. Ja, men vi behöver få hit honom nu. Okay. Jag fattar bara inte vad det är för fel på honom. Kig lige op. Jag fattar inte vad som hände. Alltså, närmsta patrull är 30 mil bort på utryckning. De tycker inte att det här är livsfara, så vi får vänta till imorgon. Vilken bra jävla seans, hörni, verkligen. Ja, vi får väl gå och lägga oss. Det finns inte så mycket att göra. Frank, du kan väl sova hos Lippi? Absolut. Behåller Jessans nyckel. Är det okej? Ja, gör det.
Ja, NRKs meteorolog Bente Wold konstaterar att ovädret just nu drabbar det norska västlandet från Bergen och ner mot Stavanger. I Bergens flygplats har 27 flyg ställt efter klockan 3 kommer Jag kan inte smyga mer. Det är på riktigt. Jag orkar inte smyga mer. Lippi. Håll käften. Håll käften! norrut mot Tröndelag, alltså området kring. Hur jävla lång tid kan det ta? Ja. Kan du ge mig lite vatten? Jag tror vi halsen. Ja. Jeg kommer lige om lidt. Vatten. Tack. Det var inte jag. Det var rösten i drömmen som sa åt mig att döda honom, inte jag. Jeg ved, hvad kardekimet betyder nu. Det betyder dræbe eller dø. Jag älskar Frank. När jag satt där på honom så ville jag verkligen strypa honom. Jag liksom njöt. Vil du have noget mere vand? Jeg henter lige noget vand. Närmsta sjukhus är ju liksom svinlångt bort. Han har lyssnat på mig. Hjælp! Hjælp! Du kommer dö om du inte dödar någon annan. Det är det som är förbannelsen. Döda eller dödas. Öppna dörren! Hallå? Men kom igen. Åk härifrån innan det är för sent. Innan han kommer in i din dröm, då är det för sent. Öppna dörren! Hvem kommer? Hallå, öppna dörren! Jaså? Kan du bara öppna dörren om du hör mig? Polisen är på väg. Snälla, kan du bara öppna dörren? Vi får turas om och vakta. Vadå vakta? Eller hur? Vi kan inte släppa ut den härifrån. Nej. Vi måste... Vi får ta den här och så barrikaderar vi dörren.
fanden tænker du på at gå hen alene? Hvad talte I om? Mikkel. Gardigime, det er forbandelsen. At dræbe eller dø. Hvis jeg sådan ikke dræber Frank, så dør hun selv, og det er sådan, det er. Okay, siger hvem? Mikkel. Mikkel, tror du ikke, at hun selv har skrevet det? Det står også inde på deres væg. Det kan da godt være. Men prøv at se det her. Det har hun ikke selv lavet. Det er en, der drukner sig selv. Prøv at kigge. Du bliver nødt til at holde op med at føle skyld over Jakob. Du ser ham overalt. Det er ikke Jakob. Det her, det er Helgeson. Og Helgeson druknede sig selv, og det ved jeg nu. Jeg fandt lige ud af det. Hanne, du bliver nødt til at holde op med det der. Du lyder fuldstændig som dig selv for 2 år siden. Glem for 2 år siden. Prøv, kom. Kom her. M. Mikkel. Det er Mikkel. Jeg tror, Jessan fik kontakt med ham. Og jeg tror, Jessan er psykotisk. Hun spiser antipsykotisk medicin. Det kan være, hun er skizofren. Jamen, jeg tror, Mikkel, han er et af de børn i familien, der døde for 20 år siden, den der blev kvalt af Helgeson, som senere druknede sig selv. Hun tager antipsykotisk medicin. Jeg bliver nødt til at finde ud af... Stemmer. Jeg bliver nødt til at finde ud af, at mit af børn hed Mikkel. Og hvis de boede her, så må der være et eller andet gæstebog, et eller andet... Måske er der et billede. Jeg ved det ikke, men jeg bliver nødt til at finde ud af det, og jeg bliver nødt til at finde ud af, hvad der han vil. Han vil noget. Drikker du? Hvad? Nej. Må jeg låne bilen? Jeg vil gerne køre en tur. Nej, det går inte. Den måste vara här om det händer Jessan något. Du har Franks bil. Nej, den har Osvald. Okay. Osvald, må jeg låne nøglen til bilen? Nej. Hvorfor? Därför att jag och Lippi, vi ska på en liten utflykt. Okay, men kan I gøre det på et andet tidspunkt? Det er ret vigtigt, det jeg skal. Hvordan går det med dit øje? Er det stadig rødt? Jag har en jävla infektion. Det kliar som i helvete. Okay, så du har ikke haft en drøm eller hørt et eller andet, eller? Jag vet inte. Det ved du ikke. Please, Osvald, jeg lover at skynde mig. Ikke? Tak. Varsågod. Har du inte linsen? Va? Va? Linsen? Det är linsen som skavde, sa du inte det? Nej. Det var... Jag blev smittad av Lippi när vi hade sex. Han smög in till mig. Och strupknullade mig. Det var skönt. Du. Vad håller du på med? Titta på mig när jag pratar med dig. Vad fan håller du på med? Hela skoltiden var jag i garderoben. Och jag tänker inte falla tillbaka till det. Okej, så du ska ta ut det på mig då, menar du? Tycker du att jag tar ut det på dig? Tycker du att det här är rättvist? Tycker du att det här är ett bra sätt att se det här på? Kommer det någonsin finnas ett bra sätt att säga att han är någon på? Antingen så säger du det, eller så säger jag det. Eller så skiter vi i det.
hon sagt någonting? Nej. Polisen är på väg i alla fall. Jag kan vakta sista biten av det. Hallå? Ja, 2 stycken. Läke. Hallå? Politi är på väg. Få på det klar. Okej. Jag känner. Nu kommer man en gång. Vill du ha kaffe? Nej, jeg vil ikke have kaffe. Jeg har dit bånd. Ja. Du kan anmelde mig, hvis du vil. Men jeg ved ikke, hvor lovligt det er for en pensioneret politibetjent at have bevismateriale liggende hjemme hos sig selv. Vad vill du? Jeg vil vide mere om familien. Jeg vil vide, hvad de hedder. Johansson? Ja, det ved jeg godt. Jeg vil vide, hvad de hed til fornavn. Tore Johansson? Familjen heter Johansson. Han jobbar på kommunen. Och gav byggnadstillstånd till Helgesen. Så han kunde bygga om anläggningen. Och som tack för det då, så vi kan komma upp här tidigare med familjen och åka skidor och prova allting. Innan de öppnar. Det giver bare ikke nogen mening. Jeg leder efter et barn, der hedder Mikkel. Linda och Sofie heter de. Linda och Sofie heter de. Linda, Ja, okay. Sofie. 6 och 10 år var de bara. Hvad med faren? Hed han Mikkel? Tore Johansson. Det var ju hans familj. De var ju strypta allihopa. De satt där, hand i hand, hela familjen. Og var det på hotelværelset? Källan. Men hvorfor ligger efterforskningen her? Helgesand. Jag letar efter Helgesand. Men han druknede jo. Jag vallade honom på brottsplatsen. Vi hade redan hittat kropparna, men hans förhör var så förvirrat. Så vi var tvungna att kontrollera uppgifterna på plats. Han visade oss fyndplatsen, men han var så snurrig. Han undrade varför inte kropparna var där. Det var som att han var rädd att han inte hade gjort det. Att han inte hade dödat dem. Det fanns bara en nedgång, det visste vi. Men han tog sig ut via ett luftschakt. Och så fick han ta på en bil. Fastighetsskötarens bil. Hvis bil? Fastighetsskötaren. Erki. Vi hittade bilen sen. Den stod på vägen över Svartsjödammen, men bilen var tom. Det gick fotspår från bilen ut på isen. Hade han fallit i vatten, då hade ju kroppen fastnat i dammslussen sen. Men vi hittade aldrig kroppen.
nej. Jag skal bare lige snakke med Jessan. Hvad er der sket? Polisen bröt upp dörren. Så hittade de Jessan där inne. Det är som du säger. Ingen har gått in eller ut. Jag måste ta den här med mig nu. Ni får tillbaka den. Är det okej? Ta den. Må med smil mens jernet er varmt her. Bare pøs på med spøkelseshistorier. Skräm livskiten ut av jenta. Jag tror jag är rädd nog som är. Sätt dig på din skoter, ta med din fucking jävla bror och dra från den här anläggningen nu. Du er ikke den plassen her, du. Det er Erki som er sjefen her. Jeg skal bare hjelpe ham med en snøskuter. När jag har köpt den här anläggningen så kommer jag köpa din lilla verkstad. Så lägger jag ner skiten. Du er jævla tøff nu, ja. Ja. Bare vent til politiarrest, du, så. Jeg gider ikke være her mere. Vi er hjem. Nej, vi går in och pratar. Kom nu. Jag förstår att vi alla är upprivna och chockade över det här som hänt. Och om någon vill åka hem så... Självklart. Men jag kommer vara kvar. Jag måste vara kvar. Jag måste slutföra det här nu. Och mitt önskemål är att vi alla stannar. Och så stöttar vi varandra och håller ihop. Och jag skulle älska om jag kände att jag hade ert stöd. Självklart. Jag stannar. Tack. Hur länge då? Ja, får vi köpbesked, då är det ju veckan ut. Sen kan vi åka hem. Okej. Jag stannar. Just det, sygt att blive. Just det, sygt. Att vi åker härifrån nu, det får ju inte Jessan tillbaka. Jag tror inte att Jessan hade velat att vi åkte nu. Jo. Det var det, hun sagde til mig, lige inden hun døde. Hun sagde, at vi skulle tage afsted. Hun advarede mig. Hun fortalte om sit mareridt, og hun fortalte om, at det handlede om enten at slå folk ihjel, eller så ville man selv dø. Og nu har du et rødt øje, så det kan være, det er din tur næste gang. Kan vi inte bara... Nej, det kan være, at Jessan slet ikke var sindssyg. Hun fik kontakt med Mikkel. Hanne, vil du ikke være sød og sætte dig ned? Vad då Mikkel? Vad är Mikkel för något? Mikkel er en ægepart. Og jeg troede, han var et barn af den der familie, der døde for 20 år siden. Men det er han ikke. Han er en ægepart og prøvede at kontakte os, og han fik kontakt med Jessan. Hanne, vil du godt sætte dig ned? Vänta lite nu, snälla. Frank. Förlåt, men du vet ju likväl som oss att Jessan mådde ju inte jättebra. Och polisen säger att det var självmord. Att hon tog livet av sig. Så snälla, kan vi inte sluta med den här spökgrejen nu? Unnskyld meg. Unnskyld at jeg bryter inn, men det er meldt at det er en storm på vei. Det kan bli kaldt. Jeg kan ikke love at jeg kan varme opp hele det her huset for dere. Jeg kan ikke ta det ansvaret. Det beste er kanskje at dere setter dere i bilene deres og drar tilbake til Stockholm. Känner inte du nu, Erki, när du kommer hit, att det är ett jävligt dåligt läge för dig att lägga i? Men hvad er det, du hele tiden lyver? Du har arbejdet her i 20 år. Du ved, hvad det er, der sker. Kan du ikke fortælle dem, hvad det er, der sker? Hvad er det, der er nede i kælderen? Du vill ju att vi ska åka härifrån, eller hur, Erki? Det är inte så det är. Du vill köpa den här anläggningen själv.
Jag har pratat med min advokat. Det är ju den här jävla dåren som la budet. Han har lagt ett bud som säljaren inte godtog. Trodde du att du skulle ha råd att köpa det här, eller? Så därför har du hållit på med dina jävla skrämselgrejer. Du har skrämt upp de här. Varenda en. För att du vill att vi ska dra härifrån. Det ska inte bli någon storm. Det ska bli kallt och det blir en jävla skillnad. Är det inte det? Jag tycker att Frank får bestämma om vi ska stanna eller gå. Det är klart att vi stannar. Det är upp till dig, Frank. Det är du som bestämmer hur vi gör. Jag tycker vi gör så här. Du får bestämma nu. Vill du att vi stannar kvar och slutför det här eller vill du åka hem? Vi stannar vi kvar, va? Och gör det här nu. Ja. Frank tycker att vi ska stanna kvar. Henne. Men vi stannar kvar och så kör vi på som vanligt, tycker jag. Jo, det är ju hemskt det som hände med henne. Men hon... nej, hon mådde väl inget bra, inte. Och så... men du, har du sett klippen jag skickat då? Ja, det blir så jävla bra, men jag tror att det är liksom mer nu vi borde slå till. Här. Nogle gange så er det godt at sige det, man tænker. Jag har aldrig känt för någon som jag kände för Jessica. Hon var så jävla fin. Jag tror jag älskade henne. Anna? Anna? Hej. Hej. Ærke siger, der kommer en storm. Han siger, vi skal tage afsted. Hvad synes du? Dra borde dra.
det, der sker mellem dig og Jostein? Ikke noget. Du må ikke smide det væk, du har med Johan. Jeg ved godt, at han er skide barnlig nogle gange, men det vokser han fra. Han forguder dig. Han vil gøre alt. Han kan give dig alt. Han kan give dig en familie. Og hvad for en fremtid ser du med Jostein? Sådan en forelskelse, den varer 18 måneder. Og så er kemien i hjernen fuldstændig det samme, som den var før. Og hvad vil du så? Ud og finde en ny? Finde en ny igen, du. Ligegyldigt hvor lang tid du leder, så kommer du aldrig til at finde det, du leder efter. Du får ikke Jakob tilbage. Jeg tænker også på ham. Du bliver nødt til at lade fortid være fortid. Du bliver nødt til at holde op med at føle skyld. Du skal være taknemmelig over det liv, du har fået. Men i det mindste lever jeg mit liv. Prøv at kigge på dig. Du render bare rundt. Peger fingre. Du ved, hvem der er syg. Du ved, hvad man gør forkert. Du ved alt. Hvad med dig selv? Hvis der er nogen, der ikke lever, så er det dig. Nej, men han er prøver. Hold kæft, men jeg prøver. Lars og jeg. Jeg blev gravid. Men jeg tabte barnet. Og så havde han endelig en undskyldning for at skride. Ej, det vidste jeg ikke. Jeg nåede ikke at fortælle dig det. Hvis det barn var blevet til noget. Ligegyldigt, hvordan det havde været. Om det havde været raskt eller sygt, så havde jeg elsket det mere end noget andet. Det ved jeg godt. Det vidste jeg ikke. Jeg elsker dig, Anne. Jeg vil bare gerne have, at du er glad. Og de sidste 2 år, der er jo han i stråler sammen. Du har ikke været så harmonisk eller rolig, som efter du mødte ham. Ja. Roligt er bare ikke det samme som at leve sit liv. Jeg vil virkelig gerne leve mit liv. Kom her. Osvald, nu är det dags att fira. Tjena. Hej. Ja, Ja, då har du köpt det här huset. Jag hörde det akkurat nu. ja precis. Så tänkte jag kanske att jag skulle tillbe mig att vara vaktmästare. Jag känner den här platsen väldigt gott. Så, vad säger du? Ja. Nej. Du kan få ta lite champagne här så kan vi skåla lite du och jag. Varsågod. Ja. Ja. Nu är det ditt ansvar. Precis. Hej då. Där, god morgon. Här.
skålar vi lite. Inte? Hva? Du sagde, du ikke vidste noget om den familie for 20 år siden. Hvorfor løj du? Jeg ønsker ikke å skremme dere unødvendig. Jeg er en mann med gode manerer. Okay. Så kan det være, du kan fortælle mig, om der er nogen, der hedder Mikkel, der har boet her. Det har ikke bodd noen her på 20 år. Nej, men før det, var det ikke et sygehus eller hvad? Det kan være, der var nogen, der hed Mikkel der. Jeg vet ikke. Jeg ble ansatt av Helgeson da han startet renoveringen. Da. Hva som var før Helgeson kom, det vet ikke jeg. Mikkel? Ja. Ja, det er jo et vanlig navn.
kan inte hitta Osvald. Osvald! Får väl visa det att med mig allvar då. Kan du bare gi meg 2 timer, så skal jeg fikse det? Ja, men det er jo 32 minusgrader ute. De kommer til å skjønne at de må dra snart. Förstår hur mycket pengar vi kan tjäna nu alltså. Du har inte tänkt att sticka av honom eller?